Jag tänkte berätta om mina tatueringar. Jag har ungefär ett 30-tal tatueringar. Den första skaffade jag när jag var 36 år. Som folk säger att det ser ut som halvmånar. Vilket är helt vansinnigt. Men i alla fall så var det en jag ville ha. Som jag skaffade till minne av min vita underlagsbyxa. Och sen skaffade jag en fjäril på även den på höger. Varpå jag gjorde en sån. Kanske en påminna människor om att jag inte är öppen för kärleksrelationer. Utan det är bara jag själv som har nyckeln till hemlåset. Och sen har jag även många tatueringar med Walt Disney-motiv. Den lilla sjöjungfrun har jag på låret. Och Kajsa Anka på andra låret. Och Kalle Anka och Musse Pig har jag på ryggen. Och sen har jag mest blommor och som 2 rosor har jag i olika storlekar. En jättestor på armen och en lite mindre längst ner vid benet. Precis intill foten. Och sen har jag andra blommor också som jag inte är riktigt säker på vad de heter. Och sen har jag en stor kanin på vänster vad
Det gjorde så ont så jag svimmade och göra, men även nyckelpigor och flugor och andra små djur har jag tatuerat av. För att jag tycker om djur. Och namn på mina 3 katter har jag också. Och så ska jag tatuera in min pappas namn. Så att jag får njuta riktigt av att ha honom med mig resten av livet. Jaha. Det skulle väl vara det som jag har att tänka på just nu. Och sen övrigt, bortsett från det då, så tänker jag göra mest små tatueringar hädanefter så att jag inte behöver tjäna ihop så mycket pengar för att få tatueringar. Ja, och sen inser jag att jag har gjort av med 32 000 kronor på mina tatueringar. Fast det sa en tatuerare att det var väldigt lite pengar för att fylla upp en hel kropp med. Och det måste jag ju medge. Det kommer nog kosta mycket mer att pryda skenbenen och högervad. Ja, det är väl det som jag vill säga då om det. Och nu har det bara gått 8 minuter. Så jag får väl fundera ut lite mer att säga.